er allihopa och hej vloggen. Joel här. Nu ska jag åka till Älvsborgs fästning. Ska jag åka till. För om det ska bli roligt. Då ska jag åka med den båten som kommer. Med den båten. Den jag ska åka med. Så det är den båten. Ja, det ska bli roligt. Det är bland annat guiden. Så det ska bli roligt. Ja. Så ser det ut. Så ser det ut. Ska det komma vidare. Ha det så bra. Hejdå. Thank you.
kärra ju. Men, tror ni? Det droppar en sån här bron där. Ja. Oj, oj, oj. The architect Erik Dahlberg. Och det var ju ni som tog över after this one here passed away. Erik, vi känner ju naturligtvis alla till att vi sitter talet går in i dag. Precis. Kan inte du hålla ett litet lätt introduktionstal inför trupperna? Trupperna. Soldater! Jag ger er nu Erik Dahlberg, this is going to be fabulous, because Erik is going to tell everything about the architecture of this fortress. Jag ger er Erik Dahlberg, så bara blått! Hej! Thank you! Ett stort varma blått till Erik! Det kanske inte är ett av dina bästa saker. Herregud, Erik! Ja, då har man det hälsosfästningar. Så, ja, nu ska man nog hem igen. Ska man åka hem igen, ja. Visst är det fint? Så ser vi. Hejdå! Älvsborgs fästning, kanske senare i höst. Nu åker vi hem. Ni går till kameran här videon.